Draw a line box for me. Draw the line box. Den låg i den svarta lådan tidigare, eller Meshuggah, Jens, Skidman, stallåda. It's gone. Vad fan? Linen låter vända. Går dåligt. Helt sjukt, det funkar inte som det ska. Det ska vara högt, det ska vara lågt. Det är normalt. Ja, men hur som helst ska vi ändå kunna få något ljud. Det är inte okej att lineboxen låter högre läge, det är osäntligt. Nu spelar så PN spelar första gången då.